Alltså, jag tyckte att jag såg den. Alltså, var riktigt. Jag vet kanske. Men den där uppe har Memmis förlorat. Nej, vad tycker jag? Memmis har inte en mördare. Men den, de kan vara mördare, fast det finns ju... Med, jag gissar att de kan vara mördare. Ni vet att jag är Ronaldo, bra? Han sticker ut tungan i person. Men okej. Men, vänta. Det brukar jag göra, men jätte... Det som jag ger det för det guldstubbat. Om jag skulle kunna gå ditåt så kan jag... Sonja... Zlatan, han har varit med i den lilla Sifinaffa. Jag lite... Vänta. Nu kanske jag vet. Och så var på brudet. Den där är kullaren. Jag måste se lite närm. Här. Oj. Det här är kläffigtif. Oj, men jag kan inte gå till det här. Jag måste bringa mig och käka Labor-Daven. I förtid ifall jag kunde få mercy. Nej, jag vet att jag inte tog det där. Jag kan... Jag varför behöver jag liksom... Jag har AirPods på, där jag behöver höra. Jag tror att det är... Jag har en följare. Jag vet att någon... Om ni ser en sån här 50-50 åt en etta, så är det det. Men... Detta är min följare. Detta är min följare. Okay.
att inte ni hör det. Tack för ni tittade på den här videon. Jag tycker om det, men det som är problemet är att sån här jag, när Don följer efter mig, men jag ska gå och käka lite middag. Nej, varför sa jag det? Vänta. Kan jag gå hit? Nej, jag vill inte bli...